Tänk dig att kunna scanna vad du har skrivit för någonting på dina anteckningar i skolan. Eller vad din lärare skriver på tavlan. Och få dina anteckningar direkt in till mobilen genom ett enda knapptryck. Det är nu möjligt med våra nya Scanex. Dess funktion är att känna igen texten. Och man kan föra över texten via internet till datorn. Det kan användas som ett skrivprogram. Och du kan översätta till ett annat språk från ett annat. Samt att man kan läsa upp markerad text högt. Den skannar fysiskt skriven eller tryckt text och lägger in det som ett dokument i mobilen. Eventuellt skicka över den texten till dator. Det finns en knapp i menyn som man kan använda för att till exempel översätta texten. Och den kommer finnas i Playbutik och App Store för cirka 17 kronor. Appen är främst riktad till äldre människor med lässvårigheter och skolelever som behöver få in skriven text till en dator. Men de flesta andra har också användning av den. När man öppnar appen kommer man se det man kan ta en bild av. Det finns en knapp för att scanna in texter, en knapp för att göra ett nytt dokument och en knapp för att öppna gamla dokument.